3251 eller 3254, bestäm andra derivatans nollställen. Okej? Okay? Nollställen. Tar vi A. Tar vi I är lika med x upphöjt till 3 subtraherar med 15x upphöjt till 2. Första derivatan eller I prim. Så har vi 3x upphöjt till 2 subtraherar med 30x. Hoppas att ni ser det. 2 gånger 15. Okej? Okay? Så i bis eller andra derivatan så har vi 2 gånger 3 är 6. X bara. 2 minus 1 är x. Är 1 menar jag. Sen minus 30. Så vi skulle leta efter i prim är lika med. Nej, i bis är lika med 0. Förlåt. Igen. Då har vi 6x subtraherar med 30. Är lika med 0. Så där har vi båda led med 30. Så har vi 6x. Där har vi 30 där. 30 där. 6x är lika med 30. Där har vi med 6. Så x är lika med 5. B. Var är vi nu? Y är lika med 6x upp till 2. Subtraherar med e upp till negativ x. Så har vi i prim. Första derivatan så har vi 12x. Subtraherar med negativ 1. Alltså vi har negativ där. E upp till negativ x. Det vill säga i prim är 12x. Och därmed e upp till negativ x. I bis är 12. Och där subtraherar med. Och därmed negativ 1 igen. E upp till negativ x. Så har vi i bis är lika med 12. Och därmed. Eller subtraherar med den här gången. Positiv och negativ är negativ. E upp till negativ x. Nu skulle vi göra att i bis är lika med 0. Så har vi 12. Subtraherar med e upphöjt till negativ x är lika med 0. Så om vi multiplicerar båda led med e upphöjt till x. Så har vi 12 e upphöjt till x subtraherar med 1. Den här blir 1. Alltså e upphöjt till negativ x plus x. Så e upphöjt till 0 är 1. Alla tal upphöjt till 0 är 1. Lika med 0. Okej? Så om vi har 12 e upphöjt till x. Adderar vi båda led med 1. Så får vi lika med 1 där. Dividerar vi båda led med 12. Så har vi, jag ska skriva här, i mitten här, så har vi e upphöjt till x är lika med 1 dividerat med 12. Därför det här blir 1. Vad ska vi göra nu då? Vi tar ln till båda. Så har vi ln e upphöjt till, oj fy, ln av 1 dividerat med 12. Så har vi x ln av i är lika med ln av en tolftedel. Det här är 1. Det fick ni lära er. I kapitel 2. Så har vi x är lika med ln av 12. Exakt. Vill ni ta ungefär. Så tar jag med miniräknare. Ska vi se om jag får miniräknare där. 4. Förlåt. Där är min miniräknare. Hoppas att det kommer. Yes. Det kommer det. Så har vi ln. Ln av 1 dividerat med 12. Så negativ 2,5 ungefär. 2,5 ungefär. Men ln av negativ var det. Mm.